Med hjälp av det komplexa talplanet så kan vi relativt enkelt beskriva cirklar. För en cirkel har ju, om man tittar på bågen som skapar den här cirkeln, så är avståndet från origo till den här bågen alltid lika stort. Så det passar jättebra att använda det komplexa talplanet då när man beskriver cirklar. För då kan man tänka sig att varje sån här punkt som utgör den här bågen på den här cirkeln när den går runt är ett komplext tal. Och absolutbeloppet på det komplexa talet, det är detsamma som avståndet från origo till punkten. Så därför så får jag i det här fallet då att jag har ett tal z där och avståndet, absolutbeloppet för det här komplexa talet z, så absolutbeloppet för talet z är då lika med 3 här. För det här sträckan därifrån till dit är ju 3. Och det kan jag se eftersom att radien från origo till den här punkten är 3. Och avståndet där till dit upp är 3. Sen kan man ju då förskjuta en cirkel i det här komplexa talplanet. Man kan förskjuta den åt vilket håll man vill. Och när man då ska beskriva hur den här cirkelns ekvation ser ut, så måste man först skjuta in den här mittpunkten till origo. Så den här mittpunkten här måste jag skjuta 3 steg till vänster. Jag måste minska det reella talet med 3 här för att komma in till origo. Och då så tänker jag mig talet z här. Så den här sträckan här, den är 1. Och då gör jag så här att jag flyttar den 3 steg. Så har jag mitt komplexa tal z, så ska jag minska det med 3 hela tiden för att få den här punkten som finns här inne då, när avståndet är 1. Så där, och så gör jag absolut belopp av det där. Och det här är då lika med 1. Om jag tänker mig på det här sättet, så har jag då komplexa tal z som utgör bågen här på den här cirkeln. Och för att kunna använda mig av cirkelns ekvation så måste jag förskjuta den här mittpunkten ner till origo. Och då måste jag minska den 2 steg i imaginär led och jag måste minska den 1 steg i real led. Så jag har mitt z och jag ska minska 1 steg i realdelen och jag ska minska 2 steg i imaginärdelen. Och absolutbeloppet är ju då avståndet från mittpunkten till bågen här. Det är detsamma som 2. Så det blir lika med 2 på det där sättet. Och sedan kan jag fortsätta då och åskådliggöra olika punkter då i det komplexa talplanet. Och jag ska åskådliggöra i det här fallet det är punkter z för vilka absolutbeloppet av z är större än 2. Så avståndet från origo till mitt komplexa tal z ska vara större än 2. Och då kan jag ju tänka mig en cirkel med radien 2. Alla punkter som har ett större absolutbelopp, det är ju de punkter som ligger utanför min cirkel. Så då ska jag skugga ett område här och det område jag ska skugga, det är området utanför min cirkel så här. Sådär. Och i det andra fallet här så ska jag åskådliggöra de punkter som där absolutbeloppet z plus 1 minus 2i ska vara mindre än 3. Det här beskriver en cirkel som har komplexa tal som är förskjutna då ett steg till vänster och
två steg upp den här mittpunkten för att komma till origo, så måste jag minska den två steg i imaginärdel där, och jag måste öka den ett steg i realdel där. Så det här är en cirkel som beskrivs av det här då. Och det här ska vara mindre än 3. Och jag tittar på radien på den här cirkeln här. Jag ser att radien är 3. Den här radien är 3, sådär. Så det betyder det att det här uppfylls av alla de punkter i det komplexa talplanet som ligger inuti cirkeln. Men skillnaden med det här, det är att jag har mindre än 3. Så 3 ska inte vara med. Det vill säga den här cirkeln ska inte vara med. Och då brukar man rita en streckad linje här. Man ritar en streckad linje för att visa det att den här cirkeln, själva cirkeln, inte ska vara med i området. Och så sen så fyller man cirkeln inuti. På samma sätt som jag fyllde utsidan i föregående exempel. Så jag fyller det här utrymmet då. Så. Sådär.